Och Noring tippar den ut till en hörna. Ja, som sagt, det finns mycket offensiva kvaliteter i det här Gais-laget. Ett antal spelare som också vågar, vill och kan utmana sin motståndare i dagens fotboll. Det är ju så oerhört viktigt med en spelare som kan ta sig förbi och skapa, så att säga, numerära överlägen. Här kommer Mervan Čilić! Och nu kan inte Noring stå emot! Och Mervan Čilić gör 3-0 för... Helt utan bevakning får han stå och ladda. Jag ska väl inte säga att han får kalasträff. Och frågan är om inte Noring mest blir störd utav att Dennis Melander står där. Wanderson, nej han får, jo det blir Wanderson istället som tar lyftet. Och det är mål! Selik gör skogstokigt het på försäsongen och lyft formen in i spelsäsongen också. Inspelet känns bra, den kommer så att inte Vaiho kan gå ut där vid den bortre stolpen. Och dyker ner ganska bra, men jag måste säga stora frågetecken. Är det 3-4 Djurgårdsspelare som bara joggar efter och inte har koll på markeringen i den här situationen? Så där fri får man inte komma när frisparken kommer på det där, ifrån den positionen där den gör. Där måste man ligga närmare. Men avslutet snyggt nere i ena hörnet. Det kommer i alla fall. Mortensson. Ut Andersson. Fall, halkar en aning. Och till slut så kan Göteborg ta undan bollen via Bjarnason. Kunde in med bollen mot Selik som kan prova med skott och det är ett bra skott i mål! Mervan Čilić, underbart mål av denne supertalang. Här kommer bilderna. Här får man inte stå och vänta så länge i så fritt läge. Med ett väldigt, väldigt vackert mål. Du ser hur långt bollen kommer ifrån honom där. Ändå lyckas han ta hela vägen fram. Och vara först på den ändå. Det är passivt spel i Göteborg. Borde komma längre, närmare honom där. Men vi tar inte ifrån honom målet förstås. Jag tror inte det gick att skjuta sådär hårt från den distansen. Men det är ett praktmål han gör. Som Beng. Gustafsson sätter ut mot Tamandi. Ska vi få ett inlägg? Nej, det blir istället Gustafsson på nytt. Breddar då mot Gustafsson. Kenneth. Och det är bra och det är Nick Skarv och det är Čilić och det är kvitterat. Har ni sett? Kenneth Gustafsson med vänsterfoten. Det är ett ganska pressat inlägg och det gör ju också då att Čilić får fart på nicken. Titta här. Mölbåge är möjligtvis på den. Man kan liksom inte göra något annat än att bara försöka styra bort den. Men styr den ju då. Man ska inte svära att han är på den. Och 10 minuter senare var det klippt igen. Debutanten från Gais, Mervan Čilić, stod för en vacker insats när han ordnade 2-0. Rasmus Jönsson och Oskar Hiljemark låg bakom. Mervan Čilić stod för matchens tekniska insats. Det är klart bättre laget. Erdin Demir blixtsnabb. Mervan Čilić tvåmålsskytt till 3-1. Supermervan som han kallas. Mortensson. En fin passning från Mortensson där. Och så missar Larsson. Och mot Jussi. Och returen. Mervan Čilić är där. Mervan Čilić, måltjuven som gjorde 2 mål mot Norge i U21-landskampen är där och hugger. Larssons miss där som bäddar för Omo Toyosi. Och sen är det ingen som håller ordning på Mervan Čilić som är så snabbt framme. 18 minuten 0-1. En sån bra inlägg mot Čilić och mål! Mervan Čilić och Berisha hinner inte med i sidledsförflyttningen. Čiliks sjätte mål för säsongen. Basson Beng här. Hittar Johan Mortensson som slår ett väldigt fint inlägg. Och där tappar ju Kalmars Mattias Johansson markeringen. Vi har sagt mycket positivt om honom idag, det ska vi göra. Men just där kom han inte riktigt rätt. Offensiv styrs bort mot Halsti och Kron istället. Ja, jag tror inte så mycket att det handlar om Halsti och Kron. Jag tror mer att det handlar om att man är lite rädda, ska jag inte säga. Men man har stor respekt för Ricardinho här som är erkänt duktig spelare och väldigt bra fötter. Titta på den passningen till Wanderson som slår bollen bara vidare. Och då kommer 1-0.
Och det är en fantastisk djupledslöpning av Mervan Celik. Ut mot ett proffskontrakt. Fötterna brinner på Celik. Han kan ju inte missa i dagsläget. Så att, ja, det är en lysande passning. Mottag och avslut i skolboken. Och vilken chockstart. Dröm för Gais naturligtvis. Men Mard och Alexander Axén har kavlat upp ärmarna, tagit av sig kavaj och slips och jublar över. Nu får Gävle en chans till att reda ut den här situationen. Här kommer straffen. Mål! Mervan Celik! Hans åttonde rad av matcher utan förlust. Mervan Celik bombsäkert, även om Hugosson går åt rätt håll. Att det hörnet man är bäst på att lägga straffarna också. Det är svårare om du hör. Frispark när Andersson faller. Strömberg som friar och så kommer ju det här läget istället då. Och då gör ju Silampe en superräddning. Här kommer istället Basson Beng. Och Andersson klackar mot Celik. Och så är det 1-1. Gais svarar. 13 minuten. Jag tror att Axén dessutom är väldigt nöjd med att det är Celik som får göra det här. Det var några matcher sen. Och det är ju iskallt. Och Carl-Johan Jonsson är överspelad, har ju inte en chans där. Det är hans 9:e mål för säsongen. Här är det Mervan Celik som ska ta den här. Santos tog ju senaste straffen för Gais hemma mot Örebro. Här är det Celik som ska ta den. För sitt andra mål i matchen. Mervan Celik mot Carl-Johan Jonsson. Och det är ett väldigt tungt mål för Halmstad att få sent i matchen. Glädjen för Gais å andra sidan är stor. Mervan Celik. Hellqvist är det som springer efter Celik. Men Celik och Basson Beng är två hypersnabba kontringsspelare på varsin kant. Och skottläge kommer och det är mål! 1-0 Gais! Och det är en alldeles lysande öppning för Gais. Ja, här får vi just den här kontringen där man vinner bollen rättvänd och utnyttjar ytan på sin vänsterkant med Celik som driver ifrån och sen är det Marcus Gustafsson som fyller på djupled snett inåt bakåt och så har Djurgården inte hunnit täckt igen det hålet och så fullföljer han sin fina prestation från förra matchen Marcus Gustafsson och inleder den här matchen på ett föredömligt sätt och gör ett viktigt 1-0 mål för Gais. Gustafsson placerar in målet enkelt och bekvämt bakom. Återigen, vi kan titta till målet, hur det såg ut. Det är Celik som gör den här läckra finten och snett inåt bakåt. Det är klass.